Välkomna till Spelsvin och vår serie 10 kronor på 10 minuter. Där vi spelar spel som max får kosta 10 kronor i 10 minuter, inte mer eller mindre. Och sen väljer vi ifall vi vill fortsätta spela det här spelet. Vi tänker oss tillbaka till de gamla kartallarna där man stoppar in 10. Spelar tills man dör eller tills den tiden tar slut. Och sen väljer man ifall man vill fortsätta lägga in 10 till eller spela något bättre spel. Och jag tänkte då att vi ska ta och spela spelet Geometric Sniper. Så jag startar en timer på 10 minuter och så kör vi. Vi kör Adventure Mode, får se vad som händer. Text. Någon tänker gå i pension, men det vill han inte. Så han kollar sin tablet för lite nya missions. This is your main screen where you can access missions, statistics and journal. Jag har lite ikoner. Där är mitt target. En ondskefull man med mustasch. Och halsband. Snipers only have one shot to hit the target, but you might have more than one target. Oj, oj. Här är du styr, vi skjuter där, zoomar där, pausar där. Sikta där, ja men det ska inte vara så svårt. Nu ska vi se om vi kan hitta Michael Bonebreaker. Håll 38. Han ska vi väl känna igen. New Intel, agent deceased. Right before he got caught, he managed to transmit that the target Bonebreaker will be around the area we will be sending you. 8 minuter, time window 15:00 to 15:08. Find and eliminate the target before he vanishes again. Shots 1. Hey, bara köra. Se vad som händer. This bar shows your aiming position. The closer to the center, the more you will be rewarded. Activate only when aiming. Beware the time limit. Uppe till höger. Hold L2 button to hold your breath and aim. This bar indicates how long you can maintain aiming. You started to shoot. Use R1 to zoom in or out. Jajamän. Tror vi kan hitta han. Det är ett runt huvud i alla fall. Men inte det där huvudet. Här är ett runt huvud med en mustasch. Kan det vara han, tror? Men han har inget halsband. Hur stor yta har vi att kolla på? Det här är inte ett runt huvud, det är ett kantigt huvud. Här har vi ett runt huvud, kan du vända dem? Där är folk i en bil. Här då, här har vi någon. Vi ser ju ett halsband som sticker fram under tidningen här, va?
Jajamän, det var han. What achievement. La la la. Vad är det? Oof, that's hard work. Look, like a finding needle in a haystack. At training camps, they wanted us to... Wanted us... Warned us that emotions could get in the way. Ja. Exposition, det skiter vi. Vi kör ett uppdrag till, om vi hinner. Nu ska vara en fyrkantig gubbe med... Lite arg ögonbryn och ett R, eller vad det är. Richard Racer Joey. Och så ska han vara bra på att kidnappa folk. Han är 34, till och med yngre än mig. Hur då? Ja, han har 6 minuter på att sitta. New Inter. Luckily the hostage managed to warn her husband about the kidnapping. We don't know the location of the hidden target and the hostage. Nej, bara kör. Som ett fyrkantigt huvud. Man kan inte röra den här så snabbt, det här siktet. Det gick lite segt. Trekant, trekant, cirklar. Trekant, trekant. Massa trekanter. Där har vi. Han är för snälla ögonbryn. Där då hade vi. Nej, en rosett. Hon såg för snäll ut. Här då, där för snälla ögonbryn. För snälla. Man har ju som inte någon aning vart den här. Kan tänkas gömma sig någonstans. Vart har man kollat? Kör ju folk i bilar. Det gick någon bakom där, tog jag vägen. Så kommer inte längre till vänster. Ta som stopp. Försöker se fokuserad ut. Jag vet inte var jag kommer hitta den här. Jag misslyckades. Vi får försöka igen till och med. Rädda hostage. Det måste han ju vara med någon. Vilken som är bakom där, vart var han vägen då? Vad är du för en då? Oj, han ser ut. Tror att det är han. Jag chansar nu. Oj då. Det var inte han. Det var ingen som såg. Glöm det. Det är svårare man kan tro.
Trycker ju på fel knapp. Jag sköt för tidigt. Hinner vi med ett försök till, tro? Innan mina 10 minuter är slut. Nej, inte dum. Det är inte det roligaste att kolla på det här kanske än. Titta på en cirkel som rör sig runt över en liten stad med streckfigurer. Och där är tiden slut. Men här väljer jag nog att... Nej, det blir inte en 10 till. Det får vara bra. Det finns säkert mycket roligare spel att spela som kostar 10 kronor. Så, nej, det blir inget. Hej då! Nej, inte en tia till.